Tystnad. Tagning. Adventskalendern. Adventskalendern. Adventskalendern kommer här. Var det lite tvättat. Här är det ju. Åh, vad skönt. Vad friskt idag. Ja. Men du, är det fel tid att bada på ju. Ja, kanske. Men har du hört talat om lögaredagen? Nej. Är det ett konstigt ord? Förr vet du. Då ville man bada och göra sig fin till jul. Och fattar man inte badkar och dusch och sånt. Håller sig friskare. Det är första gången jag har testat att provbada i december i år. Okay. Hoppas jag tycker jag. Du är jättemodig. Tack ska du ha. Nu ska jag åka hem och sätta på mig varma kläder.